그렇고 그렇고 난. 우리 말도 많이 그렇지. 이번 하지 마. 어, 그래 그래. 그렇지 난. 아니야. 아까 손님이 있었나? 아니지. 아니지 나. 많이 와 말해 주지. 다 멘다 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 멘다. Blir det rett? Jag är inte rädd. Resten mark. Finns det fåglar? Det är samma tot grejer. Hej då, Anka! Hej då, Ankur! Hej då! Ska vi kika? Hej då, Anka! Hej Victoria! Ska vi gå på promenad till stan? Ja, till Miruna. Till Miruna? Vad ska jag göra i Miruna? Köpa leksaker. Kanske, om vi har många pengar för det. Ja. Eller den här kanske fotboll. De måste ha dyra. Mm-hmm. Den här mamma, den här med fotboll, krigor.